There's more to Stonehenge than a stone circle on Salisbury Plain. More than 430 items from the UK and Europe form what the museum says is a once-in-a-lifetime spectacle. The centrepiece is the loan of a 4,000-year-old Bronze Age timber circle called Seahenge, also known as Stonehenge of the Sea. Stonehenge ligger i södra England och byggdes med så kallade blåstenar från västra Wales. Det är en plats som är särskilt viktig under sommar- och vintersolståndet. Men i den här utställningen är det alla de andra föremålen som ställs ut som kastar ljus över mysteriet Stonehenge. Neil Wilkin, en av intendenterna på British Museum, berättar varför utställningen har sammanfört dessa föremål. So Stonehenge can seem quite an isolated monument, almost sort of out of time and out of place. By bringing objects from the other parts of Britain and other parts of Wiltshire together in one place, we can put the monument in context. We can pan back and see how it fitted into a bigger picture. And what we think is really important is that to understand the mysteries of Stonehenge, to understand why people went to all the effort of building such an extraordinary monument, you have to understand more about the world in which it was desirable or possible to build such a thing. Wilkin säger att det på senare tid har bedrivits en hel del forskning om Stonehenge och dess landskap. One of the most important new discoveries is to pinpoint the origins of the bluestones in West Wales, and in the exhibition we tell the story of how they were brought a remarkable journey right across Wales and England to Stonehenge. And we think that the people who brought them to Stonehenge might have been bringing them from their ancestral home, from the place that they maybe began their community or came from. Vid tiden då Stonehenge byggdes det även många andra fascinerande monument. Några av dem på Orkneyöarna, och de finns representerade i utställningen. Men i centrum för utställningen står ett relativt nytt fynd. Seahenge, en del av en ekcirkel som återuppstod på en avlägsen strand i Norfolk 1998. Genom skiftningar i sanden avslöjades en stor upp- och nervänd trästubbe omgiven av 54 träpålar. What it tells us about is a different scale of society to Stonehenge. Stonehenge was the temple of a people that came from across Britain and probably Ireland and beyond. But Seahenge is a much more personal monument, probably big enough for a community or even a family. So it's kind of like a shrine to Stonehenge's temple. Forskarna vet genom att datera träet att det byggdes 2049 före Kristus. Wilkin konstaterar att överlevnaden av den 4000 år gamla träcirkeln är exceptionell. We even know it was built in the spring and summer of that year. So we have a remarkable insight into the moment that the monument was built off the coast of Norfolk in land that would later be inundated by the sea. Bland de många andra artefakterna finns himmelsskivan i Nebra, som tros vara 3600 år gammal och den äldsta bevarade avbildningen av kosmos i världen. Det finns många guldföremål, bland annat ett extremt sällsynt 3000 år gammalt solhänge, som av British Museum beskrivs som det mest betydelsefulla guldföremålet från bronsåldern som någonsin hittats i Storbritannien. Solsymbolismen är en viktig del av bronsålderns kosmologi och mytologi i hela Europa. Denna 5000 år gamla kritskulptur som visas för första gången upptäcktes 2015 på en lantgård nära Burton Agnes i östra Yorkshire. Wilkin säger att analysen av ristningarna kommer att hjälpa till att tyda symboliken och trosuppfattningarna under den tid då Stonehenge byggdes. You have until July 17th to visit this exhibition and learn about the history and mystery of this ancient monument. Neil Woodrow, NTD News, London.